slutet på 1800-talet oroade sig Sparwasser, Wachsmuth och andra tyska hundfantaster för att fårskötselns gradvisa försvinnande i Tyskland skulle medföra att fårhundarna också försvann, och med dem ett urgammalt genetiskt arv. De beslutade sig för att med utgångspunkt i de gamla fårhundarna skapa en ny ras av vakt- och sällskapshundar som skulle ha en plats även i ett industrialiserat samhälle. Valet föll på stora, starka fårhundar från Württemberg och slanka, långa fårhundar från Thüringen. Hundarna korsavlades och resultatet var ganska blandat och långt ifrån utmärkt, med estetiska ögonsätt. Dock var karaktärsurvalet utmärkt. Alla hundarna var balanserade, milda mot familjer och ilskna mot främlingar. Det var en stor kommersiell framgång, men tyvärr inte tillräckligt för att skapa en ras. Överste Max von Stefanitz beslöt sig för att ta ett avgörande steg och köpte en vacker hund, åtminstone med den tidens utvecklingsnivå. Den grå hunden hette Hector Linksrein, men registrerades som Horad von Grafrath i det nya register som von Stefanitz själv öppnade. 1900-talet inleddes, och med det en fantastisk hundrashistoria. Bara 100 år har gått från Horand fram till idag. Ett kort ögonblick i historien jämfört med de tusentals år som andra hundraser har behövt för att stabiliseras. Det arbete som gjorts på chefen är otroligt. För om Horand på sin höjd var en fin blandras, hade utställningshundarna redan på 20-talet en modern typ, åtminstone nästan. Men den stora kvalitetsförbättringen skedde under tidigt 70-tal. Mutz von Pelzefarm, Canto och Quanto Wienerau's tidevarv. Alla som har minsta lilla erfarenhet av hundavel vet hur svårt det är att hitta en riktigt bra avelshund. I chefens historia levde tre stora avelshundar nästan samtidigt, men det är inte allt. Det är välkänt att perfektion inte existerar, och de tre stora namnen från 70-talet var inget undantag. Defekter fanns även i deras arvsmassa, men lyckligtvis vägde deras fördelar upp varann. I Mutz gener fanns en kompakt robusthet, men hans söner hade dåliga kroppsvinklar, särskilt på framkroppen. Å andra sidan hade Quantos avkomma nästan idealiska bakkroppar, trots att han själv saknade. Hunduppfödarna kunde skapa blandningar på hög teknisk nivå. Bäst av dem alla var Canto, frukten av en tveksam parning som dessutom var oönskad enligt vissa, mellan en överdrivet rastypisk hanne och en tik som hade fin stamtavla men var långt ifrån extraordinär. Canto var ett S. Han gav klass på hundars sätt till en ras som fortfarande saknade den kvaliteten. Med Mutz proportioner och Quantos typ fick aveln nya impulser och togs nästan till dagens nivå. Men bara nästan. Typ, proportioner, robusthet och klass fanns där, men homogeniteten saknades. Inte så mycket i rasen som sådan, som i de olika avelsfamiljerna. Vägen mot detta mål inleddes på 80-talet, som vi kan kalla de feminina åren i chefens historia. Äntligen insåg uppfödarna att avkomman inte endast producerades av hannarna. Tikarna var lika viktiga. Det här är uppenbart idag, men när det upptäcktes var det en revolutionerande upptäckt. Fram till dess hade tikarna nästan ansetts vara en slumpfaktor i aveln. Det vore omöjligt för oss att gå igenom den feminina revolutionens hela historia. Låt oss bara nämna Palme von Wildsteigerland, en hona vars genotyp var lika fantastisk som hennes fenotyp var usel. Med andra ord, hon hade en fantastisk stamtavla men var en medioker hund.
Denna fula ankunge parades med Xavier Arminius och Irk Arminius, båda söner till Quanto Weinerau och Uran Wildsteiger Land. De två mästarna vars gener finns i alla de viktigaste stamtavlorna idag. Den här filmen kan ju inte hålla på i veckor, så vi sätter stopp här. Men chefens historia är lång och komplex. Och för de intresserade finns det mängder av komplex information i böcker och tidskrifter. Vi går vidare till egenskaperna hos denna utmärkta hundras. Om man verkligen älskar och respekterar sin hund får man aldrig glömma att det är en brukshund. En bra brukshund ser bra ut, sett med hundägarens ögon, samtidigt som den är duktig och besitter ett stabilt lynne och ett bra temperament. Här börjar tyvärr problemen. Moderna och hunduppfödare har försökt avla fram hundar som är allt för vackra eller allt för duktiga. Och resultatet har blivit två helt olika hundraser. Utseendet hos dagens brukshundar går från acceptabel till rent ut sagt fult. Medan utställningshundar ofta har karaktärsproblem. Om det är sant att denna dualism riskerar att förstöra rasen är det lika sant att det är omöjligt att vända utvecklingen. Ingen är beredd att tumma på de resultat de uppnått i respektive område eftersom dessa resultat har varit utmärkta. Den som vill ha en brukshundsvalp bör därför veta att valet står mellan stamtavlor som inte kan garantera en riktigt vacker hund och stamtavlor som inte kan förväntas ge riktigt bra brukshundar. Faktumet att det är omöjligt att nå perfektion i båda områdena bör dock vara en påminnelse om att en vacker hund inte kan ursäktas för en felande karaktär. I så fall är det inte längre en schäfer. Här ser vi en tysk hund som verkligen förkroppsligar rasens essens. Det är en rastypisk hund med robusthet och substans. Men den saknar sannoliken inte karaktär. Detsamma gäller denna italienska hona. Hon kanske saknar lite attack, men hon är en värdig representant för konceptet vacker och duktig. Med andra ord, en komplett hund. Om chefers utveckling fortsätter i samma takt kommer den aldrig att tappa mark. Det viktigaste är att vackra och duktiga hundar används till avel snarare än de som är vackra men har brister i karaktären. Men vad exakt är det för karaktär egentligen? För människor är det en ganska allmän term. Men för hunden handlar det om en mängd mycket exakta och mätbara mentala karaktärsdrag. Temperamentet, humör, lydighet, kampvilja, mod och dominans är några av många viktiga kvaliteter. Tillgången av dessa i jämn kvantitet och i god balans skapar rasens berömda lugn. Vi ska undersöka några av dessa färdigheter. En hunds temperament är dess reaktionssnabbhet på extern stimulans, negativ såväl som positiv. Ju snabbare hunden reagerar, desto livligare temperament har den. Denna egenskap har främst med gener att göra och är ett arv från hundens föräldrar. Andra egenskaper kan i högre grad påverkas av människan. Chefen måste vara lydig. Lydighet är förmågan att acceptera sin ägare som flockledare och det naturliga begäret att lyda denne, lära från denne och lita på denne. Men en hund som inte är social blir aldrig lydig. Sociala hundar ser människor som sina gelikar. En schäfer måste vara mycket social och detta är tränarens jobb. Från och med fjärde till sjunde veckan av hundarnas liv måste tränaren lyfta valparna. Låt dem lukta på honom och leka med honom.
Den här processen kallas prägling och är nödvändig. En hund utan prägling blir asocial och omöjlig att träna. En annan viktig egenskap är hundens nyfikenhet och intresse för omvärlden. Utan nyfikenhet blir hunden apatisk och omöjlig att lära upp. Och även om schäfervalpar är nyfikna om naturen kan dess ägare stimulera och utveckla nyfikenheten med nya stimulanser. Om ägaren tvingar hunden till en monoton och ointressant livsstil kommer hundens nyfikenhet snarare att avta. Nu är vi framme vid aggressivitet och kampvilja. Nödvändiga egenskaper hos en brukshund. Aggressivitet är hundens förmåga att reagera på hot riktade mot hunden själv, dennes revir eller de personer som hunden älskar. En kvalitet som i sig varken är bra eller dålig. Det är endast en impuls som kan leda till strid eller flykt. Hunden kommer enbart att välja striden om den besitter kampvilja. Vilken är förmågan att reagera på hot snarare än att fly? Aggressiviteten påverkas starkt av hundens gener och kan vara svår att påverka. Medan kampviljan å andra sidan kan framhävas eller tryckas ned genom mänsklig påverkan. Den snabba attack vi ser här utförs av hundar för vilka kampen är en positiv upplevelse. För att hunden ska lära sig att uppskatta kampen måste man alltid låta valpen vinna dragkamperna om filten och senare, när den blivit vuxen, låta den vinna mot kamptränaren och bära runt ärmen som en trofé. Om kamptränaren gör ett misstag och inte tillfredsställer hunden eller till och med skadar den under första försvarslektionen skulle till och med en hund med kampviljan i generna bli övertygad om att flykt är hälsosammare än kamp. Minsta misstag kan förstöra en hund, särskilt en ung hund. Därför måste träningen alltid ske med experter närvarande. Låt oss åter nämna att träning är nödvändigt även för en sällskapshund. En otränad hund är en inkomplett hund vars sinne och mentala förmågor aldrig kommer att utvecklas. Givetvis behöver inte en sällskapshund vara lika duktig som en utställningshund. Men en kort kurs för hund och ägare är tillräckligt för att förstå hundens psykologi bättre och ge den möjligheten att uttrycka sin potential. Schäfern har stor potential och är den mest mångsidiga hunden i världen. Den är perfekt i alla roller, som blindhund, vilket kräver extrem självkontroll från hundens sida. Eller som vakthund, vilket vanligtvis kräver mer hoppiga och bitiga hundar. Men hur kan en hund utöva så många roller? Svaret ligger i hur hunden domesticeras och förklaras med ordet neoteni, vilket betyder att man bevarar ett visst ungdomligt beteende i en vuxen individ. Det är ett komplext begrepp som kan sammanfattas så här. En valp, även en vild sån, är inte självförsörjande och därför är det enkelt att göra den beroende av människan. Snarare är det nästan omöjligt att göra sig av med den. Å andra sidan är det nästan omöjligt att skapa detta beroende i en vuxen hund som inte behöver någons hjälp för att överleva. Det är därför domesticeringen av vargen skedde genom att blockera djurets mentala utveckling vid tidig ålder genom en lång urvalsprocess. Det betyder att varje hund har en vargunges mentala utveckling även om olika raser har olika grad av neoteni. Vissa vallhundar, särskilt de som används som vakthundar, har blockerats vid ett väldigt tidigt stadium. Mer eller mindre motsvarande en 2 månader gammal vargunge. En valp är mycket misstänksam i den här åldern. Och dessa hundar brukar frukta och bita allting de inte känner till, vilket gör dem till bra vakthundar. Men aldrig till bra blindhundar. Hundar som blockeras i detta första stadium saknar också till viss del respekt för hierarki
eftersom de normalt lär sig rangordningen i flocken vid 4 månaders ålder. Resultatet blir att de inte erkänner människan som flockledare och därför brister i lydnad. Det motsatta exemplet är Siberian Husky, vars utveckling har flyttats allt för långt framåt i åldern. De är mycket självsäkra, fruktar ingen och vill bekanta sig med alla, inklusive inkräktare, men är allt för självständiga för att vara riktigt lydiga. Chefen är någonstans mitt emellan, runt det tredje och fjärde stadiet på den neoteniska skalan. Den upphör aldrig att vara baby och litar därför till oss människor, men kan trots det föra sig väl i omvärlden. En annan mycket viktig sak är att hunden begriper och respekterar flockhierarki, som i vårt fall representeras av familjen. Därför kan den utföra alla uppgifter, så länge den har avlats fram, uppfostrats och tränats på rätt sätt. Nu kommer vi till de fysiska kvaliteter där hundens natur är viktigare än uppfostran. En hund med otillfredsställande genetiskt arv blir aldrig en bra hund oavsett hur mycket arbete ägaren lägger ner. Men det motsatta gäller också. En hund med goda gener som sköts dåligt kan förstöras efter bara några få månader. Det är allt annat än ovanligt att utmärkta hundar blir medelmåttiga efter att ha bytt ägare. Mat, hygien och träning kan göra skillnaden mellan en mästare och en medioker hund. Särskilt träningen. En hund tränar inte sig själv genom att springa i trädgården, vilket många tror. Det enda hunden gör i trädgården är att lata sig. Vill man att hunden ska vara vältränad får man själv göra en insats. Generna är som vanligt viktiga. Vill man ha en vacker hund bör man köpa avkomman till 2 vackra föräldrar. Tyvärr är det ingen absolut garanti eftersom 2 utmärkta hundars avkomma kan vara vackra men inte mycket mer än så. Avkomman av 2 mediokra hundar kommer dock nästan alltid att vara medioker. Man bör inte låta sig luras av faktumet att undantagen från den här regeln har skapat schäferrasens historia. De var undantag och mycket ovanliga sådana. Hur känner man igen en fin schäfer? Man studerar rasstandarden. Vi tänker inte presentera hela rasstandarden som finns i böcker om schäfrar och kan vara värd att lära sig utantill. Vi ska bara ge ett smakprov av de huvudsakliga punkterna som en guide till ditt hundköp eller för en inspektion av din nya valps föräldrar. Jämför man en hane och en tik är det uppenbara att de har en könsprägel. En klar definition av maskulinitet och femininitet som bör vara robust och imponerande. Hanhunden måste ha ett intensivt och karismatiskt uttryck eftersom flockledaren hos både vargar och hundar är en hane. Tiken måste ha en mild och vänskaplig natur som passar hennes möjliga föräldraroll. Oavsett hur vacker en hund är, når den aldrig den perfektion som rasstandarden kräver utan en tydlig könsprägel. När vi ser dessa vackra huvuden märker vi att det avancerade neoteniska stadiet också uttrycks i chefens utseende. Den har utstående öron, lång nos i sin vilda vuxna form. Å andra sidan har valparna hängande öron och rund nos. Ett utseende som till exempel den kaukasiska vallhunden behåller in i vuxen ålder. Faktumet att valparnas öron kommer att ställa sig upp ger många ägare bryderier. En genetiskt korrekt hunds öron ställer sig upp någonstans mellan 4 och 8 månaders ålder, även om ägaren oftast börjar oroa sig efter 4,5 månad. Det är faktiskt värre om en liten valps öron redan har ställt sig upp, eftersom det kan indikera att den har en svag struktur. Friska och starka valpar har tunga öron som tar tid innan de ställer sig upp. En svag valps öron är lättare och ställer sig upp lättare. En vuxen hunds huvud ska ha ett skallben som är lika brett som det är djupt.
Därför är schäfrar tekniskt sett mesocefaliska. En grundläggande faktor är de parallella linjerna i kraniet. Varje avvikelse gentemot divergens eller konvergens skapar en rejäl förändring i hundens ansiktsuttryck och därmed i dess typ. Ögonen ska vara halvlateralt placerade och mörka. Det är svårt att hitta så här mörka ögon idag. Och ofta bestraffas bara gula ögon, som anses vara atypiska eftersom de ger ett kallt och förrädiskt intryck. Om ljusa ögon accepteras brukar de vara ockrafärgade eller röda. Även om mörka ögon alltid är att föredra. Öronen ska vara breda, spetsiga, högt ansatta och upprättstående. Bettet ska vara kraftigt och sunt med ett perfekt och regelbundet saxbett. Helst ska alla tänderna vara utvecklade. Alla andra sorters bett anses vara felaktiga. Nu är det dags för bålen och benen som vi undersöker under travgång. Chefen håller en lång, kraftfull och snabb trav så länge den kan med minsta möjliga ansträngning. Rörelseenergin kommer från bakbenen, så en schäfers fysik bör kunna överföra energin framåt på effektivast möjliga sätt. Observera halsen, som hjälper hunden att hålla balansen mellan huvud och bål under rörelse. För att klara det måste den vara ganska lång, cirka 35% av mankhöjden. Men framför allt är det viktigt att den är tydligt avskild från huvudet och sluttar harmoniskt. En idealisk schäfers hals håller 45 graders vinkel mot marken och 90 grader mot skulderbladen. Låt oss nu utreda relationen mellan axel och framben. Vinkeln mellan skulderblad och överarm är mycket viktig hos schäfern. Förr ansåg man att en helt rät vinkel var idealisk. Realistiskt sett existerar aldrig den rätta vinkeln. En vinkel mellan skulderblad och överarm i trakterna mellan 98 och 110 grader är bra. Skulderbladets vinkel mot marken bör vara cirka 54 grader. En gång i tiden var idealet 45 graders vinkel, men även denna siffra är orealistisk. Överarmens vinkel mot marken bör vara 55 till 60 grader. Förutom en ordentlig lutning bör överarmen vara tillräckligt lång för att garantera rätt steglängd. Tyvärr är överarmen ett av de stora problemen för dagens uppfödare, och det är alltid svårt att hitta raka underarmar. Som för andra travare bör bålen vara rektangulär, och dess längd måste vara runt 11 tiondelar av mankhöjden. Manken är den del av bålen som kommer precis efter nacken. Den måste vara hög och bakåtsluttande i en mjuk linje för att garantera god energiöverföring vid rörelse framåt. En hög manke som inte sluttar skulle bryta ryggens kontinuitet, som därmed skulle bli urholkad och defekt. De åtta ryggkotorna som följer efter manken utgör huvuddelen av ryggen. Även dessa måste vara långa och solida för att garantera god energiöverföring vid rörelse framåt. Å andra sidan måste korsryggen vara bred och muskulös, men inte för lång. Den agerar brygga mellan bakkroppen och ryggen, så om den är allt för lång går för mycket rörelseenergi till spillo. Bakkroppen bör vara lång, bred och mjukt rundad nedåt. Dess vinkel mot marken bör vara mellan 27 och 31 grader. Detta möjliggör för bakdelens drivkraft att överföras framåt utan avbrott och med minsta möjliga ansträngning.
Den huvudsakliga anatomiska grunden i bakkroppen är skenbenet och lårbenet. Vinkeln dem emellan är den absolut viktigaste för drivkraften. Den optimala vinkeln är 120 grader. En mindre vinkel skulle frånta benet dess robusthet, medan en större vinkel skulle förkorta steglängden. Vi avslutar givetvis med svansen, som är en långt ifrån oviktig del. Svansen skyddar anus och könsorgan och är central för hundsläktets kommunikation. Dessutom stabiliserar den hundens rörelser i sidled. Enligt rasstandarden bör schäferns svans minst nå till manken. Men idag är det nästan omöjligt att hitta en hund vars svans inte når längre än så. Idag är svansarna för långa, vilket får hundarna att bära dem böjda så att de inte rör vid marken. Svansen kan även nudda marken när hunden är alltför hukad. Eller när bakkroppen sluttar för mycket, vilket är fallet med överdrivet rastypiska hundar. Alla dessa anses vara felaktiga. Vi har talat om schäferns historia, karaktär och fysiska uppbyggnad. Nu ska vi ägna lite tid åt dess hälsa och i synnerhet åt höftledsdysplasi eller HD. HD är en deformering av coxofemoralleden som vid lindriga fall leder till en lätt haltning på bakbenen och i allvarliga fall till förlamning. Många tror felaktigt att sjukdomen endast drabbar schäfrar, men den kan drabba alla hundar. Stora och mellanstora hundar, särskilt de som växer snabbt, löper större risk att drabbas, och hos de största raserna är åkomman särskilt vanlig. Faktiskt klarar sig schäfern ganska bra statistiskt sett. De okunniga tror att det är den enda rasen som drabbas, eftersom folk i schäferkretsar var de första som rapporterade om sjukdomen till allmänheten och bad hundägare undersöka sina djur. Dysplasi har en hög ärftlighet, vilket innebär att valpar från sjuka föräldrar har större chans att drabbas av sjukdomen. Vid ett års ålder måste alla hundar röntgas och exkluderas från avel om det visar sig att de drabbats av sjukdomen. Det finns mycket annat att säga om schäfern, men det är dags att avsluta vår korta resa genom att observera några brukshundar. Den här tyskfödda hunden arbetar i en polisundersökning i sökandet efter en försvunnen person. Den här deltar i en knarkrazzia. Låt oss ta tillfället i akt och dementera den vanliga teorin att knarkhundar själva har drogats och att de letar efter droger på grund av abstinensbesvär. Den här åsikten är lika löjeväckande som den är vanlig. Men det finns ett korn av sanning i den. Hunden letar verkligen efter sin egen drog, nämligen leksaken som den får efter en lyckad undersökning. Kom ihåg, lek är det enda sättet att nå en schäfers hjärta. Genom att leka lär den sig att utföra alla sorters övningar. Och därför är det viktigt att se till att valpen leker rätt redan i späd ålder. Bollar, trasor och korvar blir våra arbetsredskap och vår schäfer kommer att ha mycket roligt och komma oss allt närmare och ge oss den tillfredsställelse som gör den till hundvärldens verkliga stjärna.